prendo il... Mi sono fatto un graffiti in here. Rusha Longel. Fy är liksom en sax på ryggen. Men hjälp då! Rusha Long! Men jag var ju väg. Ja, är vi? Ja, men vad... Hela jävla laget var vi. Jag är för fan nere i pit. Ja, det är lite så när man... Vad gör du i pit när du ska rusha Long? Ja, det kan man faktiskt. Det är en bra fråga. Jag var ju för fan på väg mot pit. Vi är förlorat nu. Men kan du lugna ner dig? Jag är jättelugn. Om du fick spela Mirage, eller vad säger Inferno nyss, så kan du inte stå och gnälla efteråt. Precis, jag håller med Petter för en gångs skull. Vadå gnälla? Du har sett jobbigt tonläge hela tiden. Det har du också haft sen jag kom, Petter, så jag vet inte. Jo, men jag är ju ändå, kan jag erkänna att jag gnäller. Det är jag. Marcus försöker ju bara säga. Nej, inte. Fan, det där dual-berättas. Nu ser jag att du har Factory New. $300. Minst. Vart är början nu då? Han jobbar fortfarande. Behöver börja i mitt liv. Lunk, vad då? Han behöver jag inte i mitt liv. Man skulle ju kunna få välja och låta bottar spela istället för en själv. Ja, men det är ungefär så vi ser när du spelar. Du ser jävla taskig. En sista mot honom. Det är sålda, Felix. Va? Som vanligt. Jag skrek högt och tydligt, vi pushar och du bara... Ja, men alltså! Upp. Sista två är B, skulle jag säga. Vad gör du nu? Vi? Jaha! Jaha! De är ju uppe på sajt, sa ju. Så vi har slutat lyssna på dig. Mm, det har du gjort rätt. Jag ska spela, då ska jag köpa Bison. Jaha, ska du sälja mig lång nu igen då, Felix? Ja, eller vad? Är det fan din tur att bli såld. Jag har ju dött varje runda. Vadå varje runda? Du rushar ju hela tiden. Nej, har jag aldrig gjort. Nej, okej. Okay. Du har dött 3 gånger liksom, knappt offrat överlaget. Du kan backa, jag har lång. Sälj mig som vanligt bara. Har ni bomben? Mid. Mm, Safe eller? Mm. De har bomben, de gick mot B. Jaha, vad fan. Hur fan kan de ta bomben? Safe. Ja, men den låg ju liksom typ i CT-spån. Men... Han är inne, tror jag. Ja, det gör han. Han plantar nu. Det är orimligt. Ja, det är det fan. Alltså, herregud! Det var ju jävligt. Marcus fått på sig den. Ja, det får. Bomben är safe. Ja. Men det låg ju typ, det låg typ här. Du tog fel på en höna och bomben liksom. Du tog fel på din höger fot och... Bomben. Käften. Sula iväg en HE och blockar inte mig. Ska du säga? Sluta så jävla fet. Du kan ju få ner HE själv och inte kasta den i vägen. Bom. Nice. Mm. Han förbi. Bra. Nej, det här är väl inte förbi, Felix? Ja, men... Han är ju riktig. Du är jävla jobbig, alltså. Du ljuger. Har du det där, Jompa? Ska jag släppa det? Ja, släppa fan. Sälj mig bara. Han gick. Men vad fan, ligger det bara AVS här, eller? Nej, må inte. Jag skaffar ett liv. Det är min dörr. Jag går väl ut dubbeldörr. Nu åker vi. Här, häng med. Hur ung är du? Häng med.
Då blir sålt på lång. De är scoutar ju som idiot. Ja, men i... Men vad så din dumma jävel. Bomben var precis här nere till vänster om. Ser du eller? Nu ser ni ju 4 efter. Ja. Baby. Baby. Skam. Jag fick feeling, förlåt. I got a feeling. Tonight's gonna be a good night. Ja, men short. Sista dubbel där. Ja. Slut! Vem ska dö? Men varför då? Ja, jag är duktig med. Marcus, en kitchen där. Japp. Sista nere. Alltså, du är ju så jävla bra, Marcus. Augarn, vet du. Ja, jag är duktig med.